Socialdemokraterna förlorar röster över hela landet. Snart vet vi vilka som tar plats i Sveriges nya riksdag. Valresultatet är klart och Sverige kommer att få en borgerlig regering. Vi måste ha en ny partiledare. Mitt tycke finns det bara en kandidat. Du är redo, inte sant? Han är ute efter mig. Vem? Gert. Jag erbjuder dig min lojalitet. Den är värd en del. Skulle du vilja ha ett jobb? Gärna. Det cirkulerar en lista som kräver Vikstens avgång. Men vacker dag slår jag ihjäl dig. Och det kommer inte att vara mitt fel. Det är något som inte stämmer. Så en partiledare kan inte ägna sig åt hustrumisshandel. Var är Linda? Ring hem. Inget svar. Kom in så ska vi ta hand om det. Hon kan ju inte bara försvinna så här. Jag är inte försvunnen. Tänk att du är här. Här hos mig. Jag blir faktiskt orolig för dig, Jasmin. Vad vill du? Jag vill veta sanningen. Hon får inte ställa till med någonting mediamässigt nu. Hon kan inte skada mig. Du är så vacker. Charlotte Ekeblad har fått den. Magnus Svensson på Dagbladet också. Från och med nu upphör du att existera för mig.